You got engaged? Congratulations, yes, man. In the Central Park. Awesome, yes. Dude. Hey, Paulson. Finska sisu, kolla! 7-0, sisu. 7-0, jobbar ni ihop? Kolla, får känna på musklerna. Ah, inte. Det är mycket filmjölk där, Börje. Ja. Jag sa, mycket filmjölk. Nej, det är inte filmjölk. Det är muske. Det är muske. Muske. Nu börjar jag skratta igen då. Det är inte filmjölk, det är muske.